Alla barn har rätt till ett liv fullt av rörelse och idrott. Tyvärr ser det inte ut så idag. Därför samarbetar idrottsrörelsen med skolan. Så att fler ska vilja, våga och kunna idrotta hela livet. RFs rörelsesatsning i skolan når via 19 distrikt ut till hundratals skolor över hela Sverige i områden där behovet är störst. RF utbildar, inspirerar och bygger nätverk. Vi hjälper skolan att komma igång, att knyta kontakter med det lokala föreningslivet och göra en långsiktig plan för mer rörelse under skoldagen. Många av skolorna i satsningen har upplevt en positiv förändring. Från piggare elever och ökad trivsel till färre konflikter och lugnare klassrum. Men vi vill mer, vill nå fler och vill fortsätta bygga broar mellan barnen, skolan och idrotten. För det är oroväckande få barn som rör på sig tillräckligt mycket idag. Varje skola och förening som deltar i vår rörelsesatsning bidrar till att bryta den trenden. Tillsammans förändrar vi kulturen och bidrar till friskare, gladare barn. Hur kan du bidra till mer rörelse under skoldagen? Till att fler barn hittar till idrotten? Tillsammans gör vi skillnad för nästa generation.